Och då kan någon på bordet då berätta er framtid. Då får ni ju ta någon som är snäll och inte någon elak brorsa eller sådär. För då kommer de ju inte säga något bra. Så att det brukar de göra här nere. De dricker också mycket turkiskt te. Chai heter det här nere. Också turkiskt äppelte, vilket är super super gott. Det kan jag också rekommendera starkt, det turkiska äppletet. Som man både kan dricka varmt och kallt. Kallt är ju gott nu när det är varmt ute. Så att ja, både mat och dryck finns det mycket av. Raki dricker de också mycket av här nere. Väldigt väldigt starkt, och ingenting för er för barn, utan bara för vuxna. Och det man ska göra då med den här rakin, det är att man ska hälla i vatten. Man ska inte dricka det rent, eller en del gör ju det, men det är inte som man ska göra. Man ska hälla i lite vatten, för när man gör det så ser det ut som spökvatten, om ni vet vad det är. Det är det här lite vitaktiga, grumliga. Och då kallas det lion milk här nere. Så att det kan ni också testa på om ni vill göra det. Ni ser ju utsikten här, va? Mycket, mycket fint. Här ute ligger också många stora hotell. Till exempel bakom mig här så ligger några hotell vi har på den engelska sidan. Till exempel Titanic. Sen har vi ett hotell som håller på att byggas i mitten där som heter Lujo. Och sen så har vi La Blanche längst ut här då. Och det är superfina hotell. De ligger ju lite väck då från själva Bodrum. Men de har ju dessutom allt då på hotellet. Efter att de har åkt hem. Vilket är tråkigt. Man vill ju se om man stöter på någon nere på stranden. Men de åker i alla fall hit när de ska på semester helt enkelt. Även Turkiets president åker hit när han har ett semester. Han har hus här. Vi har också lite svenska kändisar som har hus här.